månad maj lär skalden sagt. Det vidgar sig i var kavaj, men jag gett akt på molnens första blåna dropp och lärkans dryll. Så utav alla månader jag väljer mig april. Folket har blivit räknat ganska allmänt. Som folk där räknas även det som passar bäst på Skansen. Myrdal, han har gripit chansen ut i svansen. Storken lär kommit tidigare från Saltskammergut. Jag har haft en intervju med ett storkpar ut i Bjuv. De sa om åren förut. I vundersjönen månad maj låg vi i Rom. Men nu så är det som travaj, sån rikedom. Att alla ska ha tvillingar, ju Myrdals vill. Och sådana vettvillingar, de väljer sig april. Tyskland i krigisk yra sig befinner. Man smider vapen och i ren provinsen tätnar leden. Medan Goebbels ropar freden, vill ni se den, gör då ert fria val, varenda tysk en urna fått. Där hans aska ligga ska, om han inte röstar ja. Men varför fick de så brått? Jo, i vundersjönen månad maj är Heines fras. Den månaden är ej, aj, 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 av arisk ras. Den stora vårengöringen hör juni till. Så både häss och göringen, de väljer sig april.